Morgon. Det blir ingen god morgon, för jag förstår att alltså jag sov så konstigt. Jag förstod riktigt. Okej, jag somnade typ 1. Sen vaknade jag upp typ 3-4. Och man bara, vad händer med livet? Vad händer? Jag vill inte gå upp nu. Och sen så typ somnade jag om till klockan ringde 7. Men alltså det var verkligen såhär, vad händer? Det värsta fasen när klockan var 12. Då var jag så trött. Så jag valde, jag går på toa, jag går och lägger mig och all. Och ju mer jag typ låg och försökte sova, ju piggare blev jag, piggare blev man. Och man bara, Fredrik, sov med det. Men nej, det hände inte riktigt. Så att, ja. Man kan inte alltid sova bra på väg till skolan nu i alla fall. Och ja, det ska inte, jag vet inte mycket. Det är fortfarande snö ute. Cirka 2 grader. Inte så jättekallt. Nej, men snö ska under julen. Det är då man vill ha snö. Men ser ni? Visa promenaden. Visa alla på det här. Alltså det är ju fint. Jag kan inte säga någonting emot. Men är det inte snö under julen så är det snö. Man kan klaga på det hållet. Det är bara, jag kom för sent. Jag har faktiskt halkat och dött. Ja, men bussen går i sommar. Det roligaste är typ bara, ah, det kommer en halv centimeter snö. Nej, bussar inställa, bussar försenar. Bussar kör av vägen. Man bara, häromdagen så sa de ju, ja, den kan bli inställd. Och då var det började snö, då kom det typ 2 centimeter. Man bara, gå ut av väderförhållanden nu så kanske ut bussen blir 10 minuter sen. Slutar med att den blir inställd. Man bara, eller typ när spårvagnarna bara, ja, de kommer någon gång. Man bara, ni ska komma nu. Men för fan, körde ju julas när det var typ så här mycket snö, inga problem. Nej, men alltid så här, man bara, det kommer snö varje år. Det är inte direkt någon så här surprise. Jag skillnade ju var att det hade varit snö varje år. Hade bara snö ibland, men nu så här snö varje år. Mycket snö också. De tror extremt mycket på global uppvärmning. De bara, Trump säger att det är styrt. De förväntar sig alla att det kommer någon snö. Liksom. Ja. Sen bara, wow, när det kommer. Wow, vad är det här? Det är alla av gatan, för att de är så dumma i huvudet. Jag vet, folk som inte byter däck heller. Man bara, hallå. Det är lag för det. Nej, jag vet, men folk gör inte. Det är folk som har sagt all round däck. Ja, oj. Och tror att det funkar. Man bara, är ni nu, honey? Så jävla vad har allt. Jag har typ inga spår i min. Här har Sara, ta tag i mig. Jag har inga spår i min. Jag filmar ju för fan. Ja, dagar vinterskor, det är några. Nej, Sara. Men jag är varm och fötta, det kan jag inte klara mig. Nej, men det är nice. Vi ska i alla fall äta nu. Jag vet inte riktigt vad det är, men det blir säkert nice. Det är inte så kallt i alla fall, vilket är fan. Nej, det är alltså det. Det är inte varmt där, men jag gick till skolan i alla fall 3 grader ut. Så det är ganska nice. Så eftersom att jag har 1,5 timme, eftersom att min engelska var slut, så tänkte jag att du började redigera dagens vlogg, eller morgondagens vlogg, så att det kommer någonstans på den. Eftersom att jag var trött igår och valde att sova istället. Så att, men jag. Ibland får man vara trött tycker jag. För att, som sagt, alltså jag var jättetrött igår. Dock så somnade jag jättesent, så att alltså jag ser inte riktigt hur. Men alltså jag var sjukt trött och ont i huvudet. Så jag bara, nej, en annan gång. Ja, jag sitter här med Filippa, lite myser här, och jag sitter inte ganska mycket, så en hel timme kvar till jag ska börja, jag sitter och redigerar. Och jag är precis klar, lite nice. Hon bara sitter och vågar inte säga någonting. Jo, jag vågar säga någonting. Vad ska jag säga då? Säg vad du vill. Hej, hej. Ja, Filippa säger hej, här är hennes Instagram, någon får följa i alla fall. Ja, och sen, alltså jag kommer klippa det sen. Jag förstår. Vad duktig du är. Ja. Nej, så jag sitter här och redigerar, myser, njuter och jag är så mätt av maten. Alltså det var så gott idag. Nej, jag tyckte det var jätteäckligt. Var det verkligen äckligt? Det var starkt. Det smakar ingenting. Jag tyckte det var starkt. Men pizzasalladen var 10 av 10 idag. Ja, pizzasalladen var också god. Det var 10 av 10. Och maten var också god, så det var nice. Nej. Jo, det var inte stark. Skolmaten är aldrig stark. Ja, men jag vet inte vad det var som stark. Eller så var det, hade jag på någon krydda eller något. Ja, det var säkert kryddan. För maten är aldrig stark i skolan. Vi sitter och redigerar här, vi myser, diskuterar livet och bara... Ja... Vänta på att vi ska ha lektion och dö. Mm. Nyss. Hoppar du, så hoppar jag. Ja, men jag funderar på. Största paniken idag var ändå typ när jag bara... Ja, men vi har ju masterprov veckan efter sportlovet, alltså vecka 9. Och läraren bara, nej det har ni inte. Och jag bara, jo jag har kollat så vi har det. Och så kollar vi, ja jo, vi har då med, men vi har också prov nästa vecka. Det är tydligen nästa prov. Alltså för prov efter den, och man bara, aha, oj här kommer jag. Och så bara, jag har en där bort till typ 5 veckor på mig att lära. Nej, jag har en vecka på mig att lära allting. Man bara,
Och jag sitter där med mina ex och gör nollproduktsmetoder och pekar det lätt med nollprodukt och ekvation och sånt. Ah, det är inte nice, det är inte nice. Men hon sa i alla fall, alltså Fredrik, jag jobbar på jätteduktigt och bra. Du är alltid välkommen till mina matelikon om du behöver extra hjälp. Och jag bara, tack Kristina. För det är ändå min mentor och hon vill ju säkert antagligen inte att jag ska misslyckas. Det skulle vara lite hemskt om ens mentor vet att jag ska misslyckas, men ja, ja. Nu ska jag till jobbet. Jag ska eventuellt vara fet och lycklig, men det beror på vad jag känner. Jag känner ändå så här att jag är inte hungrig nu. För det har bara gått 4 timmar sedan jag åt. Men sen så kommer det ju ha gått 1 timmar. Och då kommer det gå dröjt 8-9 timmar innan jag får äta igen. Och då, ja, så att jag ska eventuellt vara fet och äta på jobbet. Men vi lär märka se vad som händer och sker. Jag ska för att jobba med Felix baby idag. Den där personen, alltså den är så gullig. Det är någon person jag bara, är den där personen bög eller inte, you never know. Men han har flickvän som ganska snabbt, men han är trevlig ändå. Det är det som är det viktigaste. Så då har vi slutat och är på väg hem och det sista ödet ut, men liksom det är typ ingenting öppet. Jo, Ica är öppet i typ 1 timme, vilket, ja, vi kan nu åka ända hit för att köpa Ica, men ja, ja, Ica är i alla fall öppet 1 timme till. Så det är ganska dött här, vilket är ofta så smär, men det varierar och skiftar. Och alltså det var så kul idag. Alltså förut har vi fått något system att det bara vissa personer som kan ge typ så här kritik, beröm-ish. Men nu har vi gjort så att alla kan göra så genom att logga in på min hemsida. Och det var några som skickade in och bara idag bara, ja, Fredrik som jobbar idag, han är alltid så duktig och gör det han ska. Han är wow, alltså han tar verkligen hand om sina stammisar. Och jag bara, mina stammisar, jag har stammisar. Okej, ibland känns det för det som man har stammisar, men ja, ja, ja. Och det är kul, de bara, han är där varje gång. Och man bara, oj, har du aldrig köpt mat av någon annan än mig? Men okej, bilen kanske går först. Nej, okej, jag går då. Okej då, jag går. Nej, så det var inte kul. Det är alltid kul att få beröm och uppskattning när man gör någonting bra, tycker jag i alla fall. Det är inte nu är, men jag gillar i alla fall det. Vilket var jättenice. Vår chef var, Fredrik kom. Och jag bara, okej. Och sen är det så fett nice. Jag pratar med min chef, alltså jag vågar prata med min chef, alltså jag är så jävla blyg och rädd av mig. Jag fyller år 21 februari. Och bara, hej, alltså jag har problem, alltså jag fyller år, då visste inte man behövde ta led, bla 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 bla. Alltså jag trodde det var automatiskt att du blev det när man fyllde år, men nej, det var det inte. Men jag skulle sluta 3, men hon har fixat så jag behöver jobba. Men bara från 7:30 till 10:15, istället för 7:30 till 3. Vilket är fett nice, för då kan man ju förbereda, fixa och dona allt man behöver göra, så att tack snettan. Så ja, så då är jag hemma typ 11 istället för 4, för då hade jag känt mig jävligt, jävligt, jävligt stressad, så att det skulle inte vara nice. Så tack snettan att du fixade dona där, så att så det är på väg hem, och då så hemskt, alltså på bussen hem fanns det ett gammalt ligg. Alltså det var så här, så hemskt, som alltså typ såhär, vi hälsade inte ens på varandra, vi kollade knappt på varandra, mamma bara, hej, vi har lutat för i tiden, nej. Så det var lite såhär bara, vad hände? Nej, men som sagt, det hände inte så mycket, jag ska typ hem. Dö, alltså klockan är typ kvart 9:20 säkert. Så att jag säger såhär, gilla, kommentera här, trycka här för att komma till föregående, eller trycka här för att prenumerera, så hörs vi sen imorgon.